Vi har kommit fram till kapitlet som handlar om selektioner och den naturliga frågan att ställa sig är ju naturligtvis, och vad i hela världen är en selektion för någonting? Låt oss säga att vi har ett program och man kommer fram till ett vägskäl i programmet. Man kan göra på det ena sättet om ett värde är åt ett håll eller på det andra sättet om ett värde är åt ett annat håll. Selektioner handlar om att kunna göra vägval i programmet, att kunna gå åt ena hållet eller åt andra hållet eller möjligen åt ett tredje eller ett fjärde håll också. Allt beroende på något som har inträffat eller något värde som har ett visst värde. Vi kommer att spendera den här modulen med att kika på vad är selektioner och vilka olika typer av selektioner finns det. Allt för att vi ska kunna göra just dessa vägval i programmet. Att vi ska kunna komma fram till en viss punkt i programmet och göra på ett sätt om något är uppfyllt och göra på något annat sätt om något annat är uppfyllt. Så, vi sätter igång och kikar på selektioner.